Right, Sweeper här, tillbaka på video, och idag så kör vi en Minecraft-episod nummer 56, och vi är inne på fredagsvideon helt enkelt. Ni som tittade in för episoden, ni vet att den här också kom ut på torsdag. Tänkte jag skulle köra dubblar den här veckan, som sagt, så att vi hoppar igång med det med en gång, och jag hoppas i alla fall att allt ser bra ut, allt mic och sånt ser bra ut. Det blir inte så när man inte liksom är van. Eftersom jag inte har suttit så här på ett tag nu. Eller, jag har liksom precis som sagt fått nytt bord. Jag ska försöka inte upprepa det här. Men det är väldigt svårt att ställa micken på exakt samma ställen. Så jag vet inte. Jag håller på och försöker liksom hitta väldigt bra ställe. Jag vet att micken är bra, men det är att ibland så flyttar man micken mer än vad man egentligen tror. Men jag hoppas att det var ljudet bra. Hoppas allt är bra med er också, ni som tittar. Hoppas ni helt enkelt har en jävligt bra fredag. Det är jävligt gött här för mig i alla fall. Jag tänkte vi skulle spela till Minecraft as usual. Nej, men som vi gör på fredagar. Det smälter ju en hel del. Jag tänkte att vi ska gå sova med en gång. Det är väl egentligen det ultimata. Och sen ska vi fixa till lite grejer i staden. Vi ska det är lite små grejer vi ska fixa till. Vi ska fixa en lampa, vi ska fixa lite andra små saker. Vi ska bygga lite saker här. Vi ska fixa till där uppe med lite bord. Och lite så då. Fixa till våningen helt enkelt. Men det är att vi behöver ha en hel del sten, som sagt. Så ser jag till och med om vi inte har lite mer sten vi kan slänga in här. För det kan vara ganska bra att slänga in lite mer sten. Så vi ser här. Vi har inget där, inget där. Inget där heller. Ska vi se här. Vi gör så här. Så. Då är det egentligen bara. Då var det jag tänkte. Jo, vi har saxen med oss då. Det var det jag tänkte ta med. Vi ska fixa lite ny, vad ska man säga, jord till fårorna. Så vi ser om vi har någon mat. Nej, vi får gå in och hämta lite mat först då. Känns ganska bra så vi kan springa. Jag vill helst inte svälta heller för den delen. Så vi ser om vi har lite mat här någonstans. Vi bör ha lite mat här någonstans, men var var just frågan? Där har vi trapdoor, har vi två stycken i alla fall. Det kan vara bra, det kan vi sätta ut. Lite oak leaves, det kan vara bra med sig. Så vi ser här. Jag kanske ska stänga av min förhandsgranskning här också. Så, perfekt. Så vi ser här. Vi kan. Vad var det? Jag slår mat med. Titta på något annat här. Så vi ser. Ett staket kan vara bra med sig. Mat har vi, hade vi ju. Vad fan är så dum för? Men vi behöver i alla fall ha de grejerna. Och så kan vi ha lite rå kyckling där. Kan vi mer behöva ha en dörr, skylt, två dörrar. Så, nu har vi nog alla material vi ska behöva ha för att genomföra det här bygget då. Så se här så att allt är så. Vi kan äta lite med en gång för att inte att jag inte sår det från första början. Så vi ser här. Så, vi går ut och skaffar lite material först här. Så vi kan ta den här. Det är sån här, men jag vet inte hur man behåller dem för att få, så det är just det. Men jag tror det är, om det är en spade behöver jag göra för att, jag kommer aldrig ihåg det där, vad fan man ska använda för att få fram det så. Vi så här, kolla lite om vi har någon iron, vi har ju iron i och för sig, men det tänkte man. Jag tänkte om vi hade något annat material, men vi får ta iron som jag hade på mig. Så. Så jag känner att jag behöver titta lite på vad jag har på mig, så jag vet vad jag har på mig för grejer. Ja, de grejerna. Så, jag för mig att det var det här som man skulle ge till dem, men det är att det här blir ju dirt, så jag vet inte riktigt hur man. Nu är jag så jävla nobigen. Men, ja, vi får fixa till det. Jag kommer inte riktigt ihåg hur fan man rent ut sagt bara får det här till och till att liksom få en gräs, om man säger så. Jag kommer aldrig ihåg det. Jag känner att jag behöver kolla in den där Minecraft-wikin ganska bra ibland. Men vi ska se här om det. Jag kommer inte ihåg om det var. Så se. Blir det samma här? Ja. Ja, nej. Men vi får fixa till det på något annat sätt. Men så se. Vad var det jag tänkte vi skulle fixa till? Det var någonting jag skulle behöva ha. Jo. Jag tänkte vi skulle skaffa lite mer trä också när vi ändå håller på. Vi kan gå tillbaka till den här workbenchen vi hade. Det är så mycket nu jag behöver fixa till och så. Vi ska se här vad vi har min workbench någonstans. Den borde ju vara här någonstans. Så vi ser här. Inget där. Jag hade för mig inte en workbench här, men
Vi går upp till vår festvåning. Vi ska ändå upp där och kolla till läget lite. Så vi ser här. Så. Vi har ju egentligen skulle kunna göra en ny fårfarm framöver. Men jag menar, det känns som att det skulle vara nödvändigt, men ändå inte. Så vi ser här. Vi tar... vad var det jag tänkte på? Jo, vi gör en yxa. Det gör vi. Vi behöver ha lite så vi kan göra en yxa så vi kan gå och hugga lite ved om man säger så. Så. Men innan vi gör det ska vi fixa lite med de här grejerna som jag ville sätta upp i staden här. Och det är... Som jag säger, det ska vara ett bord där. Det man sätter en liten skiva så. Så, det kan bli någonting. Så. Så. Vi täcker det och de här delarna, men det får vara så. Så, och så tar vi bort den här vi satte ut här. Så, och så ska man sätta liksom en sån skiva där. Så kan man bara sitta där liksom och äta lite mat och lite så. Ska man sitta och se ut över det hela här lite. Det är inte så mycket att se ut över, men det är, man skulle kunna göra ett par ståplatser här också. Så det är lite sånt vi behöver ha lite trä till. Och sen stenen kommer vi använda till något annat, som ett kök vi ska bygga här uppe, för att vi har det där nere. Eller så bygger vi en väg upp hit ifrån köket med den stenen. Vi får se lite hur vi gör. Jag har funderat ut en hel del saker. Så att, jag tänkte att vi skulle försöka få ordning på den här festvåningen. Nämligen, jag tar bort det här blocket. Inte ordentligt har det. Så, men då går vi och hugger lite ved. Jag kan inte prata ibland. Så vi ser här. Vi går hit bort. Det här blir skitbra. Jag kanske låter lite bättre idag. Inte så hes. Spelade in, jag mår helt enkelt min röst liksom tillbaka idag. Vilket är helt nice. Mot vad förra avsnittet var, för det blev väldigt hes till slut. Jag vet inte varför, men rösten kan bli så ibland. Så vi ser här. Oh, smålaget ska bli den här djungeln ibland. Det är ju helt sjukt. Så. Sådär. Ni får jättegärna också skriva liksom, hur ni har, hur liksom är eran fredag. Och mår ni bra och liksom, vad ni gjort idag. Ni får jättegärna skriva vad ni också tycker om videon. Ni får jättegärna ge den en tumme upp i så fall om ni tycker om det här jag gör. Dislikar ni så får ni jättegärna skriva varför ni tycker dislike i så fall. Så jag kan få reda på vad det är jag ska förbättra i videosen och så. Och allmänt liksom så. Det, liksom det, jag skulle vilja reda på lite det. Om vad ni liksom tycker och tänker liksom. Och är någonting ni undrar så får ni jättegärna skriva till mig. Vill ni liksom fråga någonting som inte ni kanske andra vill se. Får ni jättegärna skicka PM till mig. Om det är någonting om streaming-setting så att ni behöver hjälp med det. Om ni... Ja, det är bara skriva i så fall om det är någonting ni behöver hjälp med. Som till exempel program eller vad som helst, något tips eller någonting bara så. Kan ni skriva det nedanför i så fall så kommer jag svara på det eller så skickar ni ett PM eller ja, lite acka mig på eller accept, adda mig på Skype och som jag har fanskypen som ni kan adda, ni kan jättegärna följa mig på Facebook, Twitter också och lite så då. Streamen, någon gång när jag väl streamar, men det vet jag fan, det blir ju typ aldrig, men vill ni väl se när jag väl streamar någon gång per år så får ni följa streamen i så fall. Det har blivit lite dåligt med streaming och det är på grund av att jag inte hinner och så, men nu får vi får se. Någon gång kanske man kan ordna fram en liten stream. Funderat lite på att testa eller streama någonting när Titanfall släpps sen. För då är det är ett spel som går att streama ganska lätt tror jag, för att det är inte så pass jävla krävande spel direkt, precis, det är bara lockat ändå till typ, jag vet inte om FPSen är lockat till 60 eller hur fan var det, jag kommer inte ihåg det nu, men den är i vilket fall lockad så att det är till en viss ganska låg FPS så att det blir lite så då, så att man stressar liksom inte så mycket då. Så, nu kan vi göra lite vanligt trä av det där, så, vi har en hel del sten och jag tror faktiskt att det ska räcka till det jag tänker mig göra med det här. Men vi ska sätta ut ett par pelare. Det är som förra gången. Ska vi fixa klart golvet också på ett ställe, så det kan vara så att vi får gå och hugga lite sten och fixa till lite. Vi ska sätta en pelare här på grund av att det ser väldigt snyggt. Det tycker jag, ha en pelare så. Sen jag tycker det liksom ser lite snyggt ut att ha en pelare där som stöttepelare. Så vi ser om vi sätter en här också. Så tar man bort den här workbenchen här. Så. Så vi sätter upp lite sånt material istället. Så, det ser lite snyggt tycker jag att ha en pelare, att det bara står tomt under det. Det känns inte riktigt så professionellt ut eller snyggt ut heller för den delen. Så, så vi ser här. Där, så. Sådär, och där har vi fixat golvet. Nu är det bara att jag tror det är jord under här också va?
Djupt var den. Så, ska vi sätta ut den workbenchen lika gärna här. Vi har två stycken crafting tables här nu, eller workbench eller vad det nu kallas. Kallas många olika saker. Så, då ska vi ta en sten och bara sätta ut, så river vi den så får vi cobblestone. Så. Jag skulle nästan behöva göra en cobblestone generator. Även fast jag har en mine så nästan värt att göra det på ett sätt. Så, det var dörrar var det jag skulle fixa till det här också. Så, just det, då var det här också. Kommer aldrig ihåg att byta ut de här blockerna. Så. Så vi fixar ett par dörrar till där lite snabbt. Det kan vi gå hit bort och göra när vi ändå ska vara här borta i den här änden. Jag tror faktiskt vi tar bort träet här på grund av att det blir snyggare att ha det som jag hade här. Följde mig ifrån det här golvet utåt om man säger så. Så. Så, perfekt. Då har vi en dörr. Så vi har två dörrar där. Så. Så har vi det. Så. Nu får vi se lite här. Jag funderar på att göra någon sorts väg upp dit. Men jag tror vi väntar lite med det. Så går vi upp och fixar till lite andra saker som ska vara där uppe och så. Så vi får helt enkelt först gå och hämta lite sten också. Nu så vi eller slå ihjäl den här zombien här också. Så. Ska vi gå ner och hugga lite sten också. Men det, jag tror faktiskt att vi gör det först för att det tar inte så lång tid heller. Försöka hinna med en hel del idag tänkte jag. Det är inte så. Vi har lite tid på oss som sagt innan kvarten är över om man säger så. Så vi ser här. Vi kan ta och hugga. Skelett. Aj, fan. Jag hatar när jag träffar den. Men alltså. Dörigt förbannade jävla as. Så. Level 23 också. Vi kan börja riva här. Jag ska bara hitta lite iron också. Perfekt. Iron kan man aldrig få för mycket av. Det är någonting som alltid behövs. Iron liksom. Så vi ser här. Ta bort den här stenen också. Vi tar bort hela den här väggen och fixar till det lite snyggare om man säger så. Ska vi gå upp och börja sätta ut lite grejer också där uppe. Så man kan få lite ståplatser och sätta ut en liten nice soffgrupp där uppe och lite sådana grejer. Lite små, såna här små bord och så. Så festvåningen tror jag det kommer bli härnäst. Vi kommer jobba på en hel del. Och vägen upp till festvåningen. Så att ja, det kommer väl vara en hel del fortsättning på vad ska man säga, festvåningen då, som sagt. Nu har vi en del sten här, så att jag tror att det kommer räcka till en viss del. Så får vi se sen hur vi ska lägga vägen. Det är väldigt svårt att förutse hur mycket material man ska ha om man inte börjar bygga på vägen. Så att vi kanske slänger in stenen där. Och så kan vi göra de här plattorna jag tänkte här. Så vi inte gör dem så, vi ska göra dem så. Så gör vi 10 stycken där. Så. Då har vi 10 stycken pressure plates. De funkar väldigt bra att använda liksom till sånt där. Trapdoor kan vi sätta ut den även fast det inte behövdes. Så vi ska gå upp här. Och så ta bort den här. Och sätter vi en sån där. Då kan inte folk komma, eller zombies komma ner där. Så. Har vi lite bord där. Ståplatsen, jag tänkte jag ska börja här. Det ska vara typ dit som jag hade. Så, det räcker liksom med de här ståplatserna. Och så står man och tittar ut lite över liksom horisonten. Nej, men så kan man ju vara här uppe i också. Det är också en jävligt bra grej. Vi ska se, jag tänkte sluta sätta liksom en liten soffgrupp här om man säger så nästan. För att det ska se lite snyggare ut så. Det täcker ju en del liksom av golvet, men det ser ändå riktigt snyggt, det tycker jag i alla fall. Nu är det så att vi ska sätta lite bord här och det är det vi kommer fixa med nästa gång. Det är bordet här, lite platser här och så. Men nu har vi i alla fall fått dit en trapdoor där, vilket är jävligt nice. Så ska vi se här. Det är väl egentligen det, så kommer det gå en väg hit. Och sen på något vänster, antingen går vi in här eller så går vi ner här och så ut till berget. Vi får se lite hur vi löser det där, men det är egentligen det minsta problemet. Det enda är att vi börjar ta bort lite dirt här bara. Så vi får bort lite. Så vi ser, vi har en spade på oss där. Så vi tar bort den här snön också. För det tycker jag ser ganska förjävligt ut här. Så. Vi tog ju bort en hel del snö i förra avsnittet. Men det kom ju en hel del då och då. Så att det är lika bra att försöka få bort det här som finns. Det verkar ju som att det inte kommer mer snö nu ett tag i alla fall. På ett tag som man tror det kan komma lite mer sen. Vi kan ta bort det här. Så. Så, perfekt. Så,
där. Men egentligen så var det väl allt jag hade för denna gången. Nästa gång ska vi bygga en väg upp och fixa till lite saker där. Tror inte vi kommer göra det. Jag vet inte om vi hinner faktiskt det i ett avsnitt, men det borde vi hinna. Jag tror vi kommer gå upp här. Så att vi skulle kunna göra det så. Och så fortsätter man upp här. Och så helt enkelt sätter man ut ett annat block här som går upp och sätter som en vägg där. Så det är väl egentligen det här jag kommer att jobba på härnäst. Jag hoppas i alla fall ni tyckte om denna videon. Glöm inte att ge den en tumme upp om ni tyckte om den. Så, och kommentera jättegärna. Är det någonting så bara fråga nedanför. Texture pack kommer jag försöka fixa till lite. Det är lite svårt. Jag har inte hunnit att köra med Optifine och sånt. Jag har inte liksom hunnit fixa. Jag hittat. Man kan ju använda 1.7.5 nu. Men det var bara det att man måste göra lite Optifines. Och ladda ner lite någon grej där för att modda det och få in det. Eftersom det är 128 texture pack eller resource pack. Så att jag kommer försöka fixa det till nästa gång. Ska det vara fixat förhoppningsvis. Om det inte är något problem. Annars så kör vi nog vidare på default. Om det är väldigt mycket problem. Eller om jag tar ett annat som är bara lägga in liksom. Men i alla fall. Jag hoppas att du tyckte om den här videon. Ha riktigt trevlig dag. Bye bye.